Vad gör du, Sven? Va? Vad gör du? Men det var kul då. Okej. Fotar då. Jag klagade det bara. Ta det åt uppåt. Och fäska foten. Lägga i åt. Håll där åt 5 minuter. Jag vill inte ha mig fint. Ja, men hur liksom du har. Ja, ser du nu? Så var det riktigt runt och fel. Det är viktigt för en seriejägare att kulor är absolut, helst absolut runt på gar kulbanor. Danskar i. Sen har jag en gröva kolim. Stoppar det i och så. Och så tar han slottstoppa. Och skjuter ner det. Men jag kan inte skjuta igen och inte göra något krut. Tröcker det ner och har det i krutet då. Och då ger det. Det är något. Så går det till.